Och Halmstad kommer inte till avslut. Jenny Nyberg kollar på klockan. Än är det inte dags att blåsa av. Än är det inte dags att blåsa av. Nu är det över! Malmö för svenska mästare 2021! Allsvenskan 2021 är över och det var en kamp in på sista minuterna. När MFF tar den poäng som var den enda som krävdes i den här matchen. Och på den poängen håller man AIK bakom sig i tabellen och säkrar till 22:a ligaguld. Ja, det gör man, och det var en speciell match här. Det var lite krampaktigt och jag tycker att det är ett Halmstad som chansar lite fel, att man vet okej, Malmö är bra och man måste hålla tätt, men de borde försöka gått fram lite. De kunde hota i första halvlek, de gjorde inte i andra. Malmö vinner över det långa loppet, inte ikväll, utan de vinner för att de har den bredaste truppen. I och för sig får vi se det ikväll också när de kastar in de spelare de